Det här är Lone Peak 4.0. Det är en trailskor från Altra. Som alltid när det gäller Altra-skor så är det en sko med 0 mm dropp. Skon väger 289 gram i här storlek 42,5 och 241 gram i storlek 38. Ovandelen på skon består av ett lager av mesh som är förstärkt. Den har förstärkningar i mellanfoten för att skapa en stabil passform. Det finns också förstärkningar runt tåboxen. Dels för att skydda foten mot stenar, rötter, grenar och så vidare. Men också för att göra skon mer slitstark. I framfoten och i hälen hittar vi fästen för damasker. Damasker kan vara bra att använda om man vill hindra att till exempel stenar, grus och snö kommer in i skon. Paltralone Peak det är en sko med mycket stötdämpning och med mjuk stötdämpning. Mellansulan består av två stycken olika dämpningsmaterial. Närmst foten så ligger ett lite mjukare material och under det hittar vi ett dämpningsmaterial som känns lite fastare. I mellansulan hittar vi också Altras Stone Guard. En Stone Guard är en tunn platta i ett lite hårdare material som ska skydda foten. sulan på skon består av Altras MaxTrac gummi. Det här är ett gummi som är väldigt slitstarkt och som ger bra grepp på de allra flesta underlag. Altra Lone Peak 4.0 är en väldigt allsidig trailsko. Det är en trailsko med mycket stötdämpning och en trailsko som passar på en rad olika underlag. Den passar lika bra i skogen som på steniga fjällstigar och som på grusvägar. Som vanligt när det gäller Altra-skor så är det generöst med utrymme i framfoten. Vilket gör att Lone Peak är en bra sko för de löpare som söker en lite bredare sko.